Det är många som jämför dig med Einar, alltså, och säger ah, du låter som Einar. Vad tycker du om hela den grejen? Typ? Alltså, jag vill ju bara bli en egen artist. Jag vill bli Ville, inte Einar. Men jag tar det som en komplimang eftersom att Nisse var en stor förebild för mig. Liksom. Men... 100% han var det, va? Ja.